Men Sverigedemokraten Anna Hagvall, hon har själv invandrat från Ungern. Hon är dessutom partiets andra vice ordförande och var på valaffischerna i höstas. Men även hon vill stoppa invandring. Anhörigsinvandring ska man ifrågasätta och alla dessa ekonomiska flyktingar ska man bromsa och helt stoppa. Och, hur kom du hit själv? Jag är anhöringsinvandrare, jag gifte mig med en svensk då. Då skulle du inte få komma hit om det var idag och ditt parti hade makten? Ja, kanske jag inte skulle. Men känns det rätt att du inte ska vara här? Ja, alla kan inte återförenas här, det är ju bara så. Och även om jag säger att jag inte heller skulle tillåta mig själv att stanna här så är jag konsekvent och säger ja. Jag skulle inte tillåta det.